Blobben dök för första gången upp på vita duken i en skräckfilm. Look out, because soon, very soon, the most horrifying monster menace ever conceived will be oozing into this theater. Den här science fiction-varelsen påminner om en organism som faktiskt finns, men som är en vetenskaplig gåta. Slemsvampen är varken ett djur, en växt eller en svamp, men den har funnits här i nästan 1 miljard år. Det är en av jordens mest primitiva och enkla varelser. Men den har märkliga förmågor. Den har varken mun, ögon, mage eller fötter, men kan ändå se, känna, smälta mat och förflytta sig. Den har inget nervsystem och ingen hjärna, men kan ändå lösa komplicerade problem och utarbeta avancerade strategier. Dess vetenskapliga namn är Physarum polycephalum, och den studeras av forskare över hela världen. Biologer, fysiker och matematiker har gjort häpnadsväckande upptäckter som har lett till ett helt nytt forskningsområde där intelligens inte nödvändigtvis är förknippat med hjärna. Det här är historien om slemsvampen. Thank you.